skillnad mellan bland de nordiska länderna. Okay, ja. Men du, de biograferna i Norge är till och kommunen. Kommunen äger biograferna. Ja. Utan att få undantag. Ja. Som de inte ni äger ju några. Men, ja. Ja, men det var inte därför jag drog upp det. Men de kommunerna har ju fått pengar av staten för att stoppa in i de här. Ja, så det är lätt för dem. Ja, det är underbart. Hörrni, vi ska ta och knyta ihop säcken här. Vi har fått en halvtimme på oss och den har vi förbrukat här. Det blir min lilla uppgift att göra en kort sammanfattning. Och jag skulle vilja säga så här, att vad vi har kommit fram till är att den nordiska gemenskapen är både stark och väldigt svag. Att vi har en hel del gemensamt. Vi har också mycket saker som inte är gemensamt. Och ju längre bort vi kommer ifrån Norden, desto tydligare är det att det finns åtminstone en typisk nordisk frisyr. Tack ska ni ha.